att ni tar er till VM. Siktar du på att vara med i Kanada nästa år? Ja, jag har det som mål i alla fall. Så jag ska göra vad jag kan för att ta mig dit. Det kommer bli tufft med tanke på min ålder. Så här, men jag är ganska envis så jag hoppas jag kan fixa det. Kroppen får ju bestämma, men det som det känns nu, absolut. Hur känns det? Du har inga skador? Nej, inget så. Det känns faktiskt bra i kroppen och haft en bra säsong hittills. Så kan det fortsätta så här, kanske ännu lite bättre, så ska nu gå vägen. Karriären då överhuvudtaget i klubben? Hur länge tänker du fortsätta, tror du, med fotbollen? Ja, så jag har skrivit 1+1, så i alla fall nästa år, så får vi se. Jag menar, tar man en VM-medalj så kanske man ska nöja sig med det, men först och främst är det VM som mål, så får vi se efter det. Det är ett fint sätt att gå ur karriären. Ja, det har varit rätt snyggt. Fixa en medalj och sen lägga dojorna efter det. Men vi får se. Jag hoppas det blir så. Så att man får avsluta som man vill. Nu kan ni ju knappt missa VM. Men om ni nu mot all förmodan skulle göra det, betyder det slutet för dig i landslaget? Ja, jag tror nog det. För då tar vi oss inte till OS heller. Så då är inget mästerskap på 2 år. Så då är det nog över. 3 bästa spelarna som du spelat med i din landslagskarriär? Det är svårt. Men jag skulle nog säga Malin Moström, Carolina Westberg. Och om man ska ta en i nutid så säger jag Seger. Hanna Ljungberg? Absolut bra också, men jag håller nog de andra högre faktiskt. Och hur ser du på din egen roll i den här truppen? Alltså, det är klart jag har mycket rutin och jag försöker ta så mycket ansvar jag kan. Så att ja, försöka visa mitt sätt att spela hur det ska se ut. Jag är inte en sån som står och skriker och gapar, men försöker visa med hur jag är på plan och hoppas att jag kan lite visa de yngre hur det ska gå till. När man står och tittar på er så känns det som att det är du och Seger som liksom leder gruppen på något sätt. Stämmer det? Jag vet inte, men det är kanske naturligt för Seger, för hon är kapten. Men jag gör det kanske lite mer omedvetet så. Det är kanske att jag är gammal och att folk litar på mig och så här. Så det är ingenting som jag gör medvetet, men det är ju bra om det ser ut så.